Ja, nu är jag tillbaka igen och idag tänker jag bygga det sista Big Cat-huset för leoparder. Så låt oss börja. Så det första vi behöver göra nu är att flytta över Nelly. Så kom Nelly. Nu tänk. Snart är du hemma i ditt nya hem. Så Nelly. Bara gå in hit. Så. Så nu är det dags att skaffa nya leoparder. Så låt oss se om vi kan få en unge här. Men ingen lejon. Men jag behöver ju. Men inte nu behöver jag inga lejon. Så. Så, får du se om du fick den. Ja, och ditt namn blir Nadja. Så, kom nu Nadja. Här är ditt hem. Så, Nadja. Så vi behöver inte mer än ett lejon här. Och jag vet inte om vi behöver någon ny lejon här. Men ja, låt oss nu fortsätta så vi kan hitta någon till unge här. Så hennes namn blir Ovelia. Så här Ovelia är ditt hem. Så, nu har vi bara två ungar kvar. Den första heter Mila. Så, kom nu Mila. Här bor du. Så, nu har bara en unge kvar. Kvar och det är Novali. Kom nu Novali. Här är ditt nya hem. Och det är alla ungar som jag har hittills. Så det var en fina video. Vi ses i nästa video. Hej då!